Varmt välkomna till Kulturarv i skolan och temat studielådor som ett sätt att nå ut. Ja, ska vi kalla det för studielådor? Ska vi kalla det för museilådor kanske? Eller lånelådor? Upptäckarlådor? Det finns massor med olika namn tror jag på det här. Men idag så kommer vi få möta tre olika museer som har den här typen av material. Och så ska vi få lyssna på hur de har tänkt och hur de använder det här materialet. Vi har med oss Fredrik Nilén som jobbar på Glimmingehus i Skåne. Inte så långt ifrån, vad ska vi hitta på, Simrishamn kan vi säga. Precis. Så vet ni ungefär på kartan vad det är om ni inte vet var Glimmingehus ligger. Och vi har med oss två stycken personer ifrån Norrköpings stadsmuseum. Det är Anita Ekeman och Sofia Hammarkvist. Hej på er! Hej, hej, hej! Ni har laddat där med er en låda bakom sig som ni snart ska få prata om. Och så har vi med oss Värmlands museum också i form av Lisa Hermansson, eller hur? Där var du. Fint att se dig också. Och vi vet ju alla vi som är med här att det finns många som har eller som har haft den här typen av lådor. Men nu utgår vi från era och så får vi se var vi landar där. Jag tänkte faktiskt börja med dig, Lisa. Vad är det för typ av material som ni har på Värmlands museum? Vi har haft lite av varje, allt från tekniklådor faktiskt en gång i tiden till tema medeltid. Men de som liksom har hängt med genom åren och som vi fortfarande har, det är en eller två forntidslådor. En som handlar om stenåldern och en där vi har klämt ihop bronsålder och järnålder. Lite funderingar på hur man skulle göra den indelningen. Skulle det vara en eller två eller tre lådor? Men vi har landat i två stycken. Som lånas ut lite olika från termin till termin faktiskt. Hur mycket de där är ute och åker. Intressant. Vem är det som lånar då? Är det samma som lånar eller hur ser det ut? Vet ni det? Vi har några som återkommer. Vi tänker ju att det här ska vara ett sätt att nå de som har en bit att åka. Det är ju de som finner allra längst bort för oss har ju nästan 2 timmar. Och eftersom det ofta då är yngre elever så är det inte ett alternativ för dem att komma till museet. Men det är faktiskt så att de lärare som har riktigt, riktigt nära så gärna lånar de här lådorna. Och det är ju lite sådär, ska ni inte komma till museet? Men både och. Några lite längre ifrån oss. Men ganska mycket faktiskt i närområdet. Vi kommer tillbaka till din låda, eller dina lådor, om en liten stund. Vi ska höra vad temat är för de andra lådorna också. Ska vi prova med Norrköping? Vad har ni för låda eller lådor för någonting? Vad har ni för teman? Vi har en låda som täcker in vikingatiden och sen har vi 2 stycken bronsålderslådor. Och den vi ser bakom oss här, det är vikingalådan. Men det är väl bronsålderslådorna kanske som är något mer populära, för det är de yngre åldrarna. Och där har vi ju dessutom 2 lådor och så. Och om jag ställer fram en fråga till er då, som jag ställde nyss, är det, vet ni vilka är det som lånar? Det är ju ganska mycket innerstadsskolor, alltså skolor centralt i Norrköping. Så det händer att det är någon skola ute på vik på landet som lånar ibland. Men främst är det skolor som har ganska nära hit ändå. Ja, det är ju också intressant. Det var lite samma som nyss då i Värmland, att man tänker att det är långt bort, men det kanske är också de som är riktigt nära som lånar lådan.
Ja, vi kommer tillbaka till mer om er låda. Men hur är det för dig då, Fredrik? Du har ju en alldeles ny låda. Ja, precis. Den är ju helt nyskapad. Kom ju väl igång först nu som i våras. Och det temat där är medeltida borgar, med betoning på borgar här i Skåne. Men det här är ju, vi har inte gjort det själv, utan vi har gjort det tillsammans med Regionmuseet Skåne. Och jag inför detta så tänkte jag gå in och kolla hur det ser ut hos dem. Och det visar sig att de har ju gjort ganska många lådor. De har stenålder, bronsålder, järnålder, medeltid, 1600-tal, samer, jul, påsk. Och det är bara att nämna några stycken. Så de har ju verkligen gjort genom åren många olika typer av lådor. Men från Glimmingehus sida så är det ju nytt detta med en borglåda då. Har den lånats ut nu då? Den som är så ny? Ja, det har den. Den har lånats ut bland skolorna i Skåne. Runt omkring i Skåne, framförallt kanske då betoning på gamla Kristianstad län. Med tanke på att den distribueras via en central som vi anlitar, mediecentral av Media Skåne. Och då gäller det att kommunen har avtal. Men det har ändå, när jag har tittat lite grann, så är det ganska spritt i Skåne ändå, utlåningen. Så det är kul. Så ni får hjälp och liksom administrera det här, eller distribuera kanske det heter, av en central? Ja, och det är ju fördelen då tycker jag då, att när vi var helt nya med detta, att då samarbeta med någon som har lång erfarenhet, det vill säga Regionmuseet. De hade ju ett samarbete med den här centralen sedan tidigare och det tyckte vi var perfekt. För vi hade nog inte riktigt mäktat med att resa ut eller att låta skolorna komma till Glimmingehus och hämta lådorna. Det hade nog inte riktigt fungerat, så det här var en förutsättning för oss. För det där är ju förstås vi hamnar ju lätt i det praktiska, eller hur, kring det här. Men det tror jag är fler som är nyfikna på. Hur organiserar man det här utlåningen, liksom? Hur gör man det praktiskt? Hur har ni det i Värmland, till exempel? Hos oss får man komma till museet och hämta den i vår reception och ja, så när som helst under museets öppettider, som är ganska generösa, kan man komma in och hämta den. Förut så hade vi så här jättefina lådor som var i trä och vackra och stora och tunga. Och det slutade vi med, för att det hände ju att lärare kom och cykel och eller inte hade så starka armar och inte fick med sig den. Så att vi har faktiskt en liten variant som är, det är liksom en papperskasse just nu. Det är inte jättesnyggt eller bra, men det funkar och lätt att få med sig. Sen har vi ju sånt som är liksom lite, alltså, man kommer inte ifrån att det blir tyngre, men då har vi faktiskt helt enkelt köpt sådana här som hantverkare har. Stora plastverktygslådor på hjul. Och så har vi märkt upp dem då, så att man ser att de kommer från museet. Man ser också att det är en vanlig verktygslåda, men det praktiska har fått gå före det estetiska, helt enkelt. Men det här är väl också kanske en anledning till att det mest är sådana som är ganska nära. Att kan man inte komma in och hämta den eller ha någon som kan åka åt den som har vägarna förbi Karlstad, då blir det så. Vi såg ju, det var jätteintressant att höra Lisa, vi såg ju Norrköpings låda där nyss i bakgrunden. Den ser ganska stor ut, den som ni har där. Ja, det stämmer. Det går åt lite armkraft för att hämta den här. Och på vår hemsida har vi skrivit att den går att låna, de här lådorna. Men att det är lite skrymmande och att man behöver bil för att hämta den. Så lärarna får själva komma och hämta dem. Och de ringer hit och bokar. Och då har vi en bokningskalender som alla på museet kan se. Så skriver vi upp då vilken skola och vilken lärare och kontaktuppgifter i den digitala kalendern då. Och då är det lånetid 3 veckor. Vilket lärarna verkar vara nöjda med, för ibland är det också flera klasser på samma skola som
vill låna och titta i lådan och sådär. Så. Men ibland vill de ha en kortare tid också, men oftast 3 veckor. Vi skulle säga också, vi har ju hållit på med det här ganska så länge, sedan slutet 80-talet ungefär. Och jag tror det är samma lådor fortfarande, så att de har ju hållit väl. Precis, för det är ju en annan del av det praktiska, eller hur? Att hålla lådan vid liv, höll jag på att säga, det var ju fel. Men att hålla den liksom hel och fungerande och kanske uppdaterad också. Vad har ni för rutiner på det då? Ja, det var faktiskt ganska nyttigt för oss bägge att titta i lådan nu innan och gå igenom det här och se att vi får kanske rannsaka oss själva och här behöver det göras en del uppdateringar. Men det öppnade ju samtidigt upp för intressanta diskussioner kring ja, men vad vill en lärare ha av lådan och vad är viktigt för barnen att få ta del av ur lådan. Och vi var väl också någonstans eniga om att just det här att få känna på saker och det här att använda sinnena för att uppleva föremålen i lådan och även ljud och musik och annat. Så många sinnen som möjligt kan bli engagerade och involverande i kunskapandet och lärandet. Men det kräver ju att vi pratar om det här till exempel att ha uppmärkta påsar. Jag vet inte om man ser det här man ska veta vad var sak ska tillbaka så att man får tillbaka allt. Och det kräver ju inventeringar ibland då. Så att man har koll på ifall saker och ting försvinner. Så att ja, man behöver ha vissa rutiner kring att ha koll på att allt finns med. Det var ju flera intressanta saker där. Dels det där hur ni gör för att liksom, hålla den ajour eller hel och fungerande, men också hur man gör den aktuell eller liksom användbar. Fredrik, du som just har gjort en låda, hur gjorde ni när ni tog fram den? Var det ni på museet som jobbade eller hade ni mer lärare eller hur gjorde ni? Ja, jag ska minnas tillbaka till den. Vi höll ju på i flera år med denna låda innan den blev färdig. Vi fick göra den när vi hade tid över helt enkelt. Jag och då och Helene Lilja på Regionmuseet. Det var rätt så lång process. Men det gemensamma för oss det var att vi jobbar båda två mycket med borgar och har jobbat med borgar genom åren. Så temat låg till grund för det. Och sen var det ju det att vi hade stött på lärare i olika typer av lärarträffar som hade efterfrågat det här med studielådor utan att vi hade fört det på tal, utan de förde det på tal i massa olika sammanhang. Så det var väl inspiration till det hela. Sen har de ju också lite grann testats ute i skolorna också innan vi släppte det helt och hållet. Men annars så har det väl varit en process inom liksom institutionerna mellan Fågelinjehus och Regionmuseet när vi valde att ta fram. Så byggde det naturligtvis mycket på erfarenheterna som Regionmuseet har, vad som fungerar och vad som inte fungerar. Och nu är ju er låda lite ny, just den här. Regionmuseet hade ju massor lådor som du räknade upp. Det var ju jätteintressant. Men för er är den här lådan ny. Hur tänker du kring det där med underhåll av innehåll? Ja, alltså en sak som vi gjorde ju när vi skulle beställa föremål av en smed, det var ju att vi beställde naturligtvis många, många fler föremål än vad som behövs i lådan som ligger som reserv. Och det är kanske självklart att man gör det, men om man är helt ny på det hela så är det ju definitivt ett tips att beställer man föremål eller köper in föremål till lådan så beställ ju många fler så man har ett litet lager, så slipper man när någonting saknas eller gått sönder så slipper man att jaga, utan då har man redan det i sitt lilla lager. Så det var en sån grej som vi tänkte på exempelvis. Hur är det i Värmland då? Hur gör ni med eran låda? Och ha koll på att det är helt och rent, höll jag på att säga, men att det Vi funkar. har inte så där bra backup med att ha många grejer att fylla på med, tyvärr. Utan försöker ju kolla varje gång i bästa fall när du kommer tillbaka att allt är med. Men ofta hinner man ju inte det för att de kommer och lämnar in den söndag kväll och den ska ut måndag morgon och då är det inte säkert att man hinner.
Men sen också, jag har nog sådär slappnat av efter ett tag, att de är otroligt duktiga på att inte lägga det på rätt ställe i lådan, men att allt är med. Det, ta i trä, alltså det är jätteovanligt att någonting skadat eller försvunnet. Så det funkar bra. Ja, så det var lite om det praktiska, hur man hämtar och lämnar och lånar och hur man underhåller och så. Men tänker, vet ni hur de funkar, de här lådorna? Så vad... Vi vet ju att de är utlånade och att de verkar vara poppis. Det verkar vara tryck under perioder i alla fall. Men hur funkar det i klassrummet? Hur får man reda på det? Eller får man reda på det? Vad säger ni i Norrköping? I början hade vi skrivbok som en sorts dagbok som inbjöd klasserna till att skriva gärna någonting i boken om hur ni upplevde lådan och vad ni gjorde med den och så där. Vi hittade en av de böckerna i en låda nu och vi såg att för ganska många år sedan så slutades det att skrivas i det här. Det är väl också när det här digitala mer tar över så försvinner det analoga lilla små anteckningarna lite i bakgrunden sådär. Så att vi vet inte riktigt faktiskt. Det är någonting vi behöver fundera över faktiskt, för det är ju väldigt relevant att få återkoppling och feedback på hur det fungerar. Så det är någonting vi behöver fundera på om man ska ha något formulär eller så. Men vi var också överens om när vi kom in på det spåret kring det här analogt och digitalt att de här lådorna är ju så viktiga för både lärarna men också framförallt för eleverna att verkligen få känna på riktiga saker eller även om det är kopior så också få hålla det i händerna eller sätta på sig kläder eller så vidare så att man får en känsla för tiden. Att bara läsa digitalt om alla de här sakerna, den kunskapen försvinner nog mycket snabbare ur huvudet. Men har du hållit i ett sånt här armband eller sett en liten fruktbarhetsbild, symbol eller någonting annat, en kopia av en dolk eller ett svärd, så då minns du bättre, tänker vi. Jag tror vi ska komma tillbaka till det där med det digitala, för det är jätteintressant liksom hur det här och att ni har haft den här lådan så pass länge. Men vi kommer ihåg dem. Jag kommer ihåg den frågan. Och så passar vi på att fråga till exempel Värmland om hur vet vi liksom vad de gör med de här lådorna? Vet vi det? Hur de funkar? Det har nog varit samma erfarenhet här, att man tänker det vore väl jättebra om de skrev ner och berättade. Men det har varit svårt, utan liksom, ja, men snacka med några sådär som har återkommit och bara få dem att berätta lite. Och det har ju varit alltid, ja, de använder dem inte så som vi hade tänkt. Och det är liksom, det gör ingenting. För det är ju lite instruktioner med att göra så här och använda den här grejen så här. Men det har jag ju förstått att men de kanske har lagt till med någonting annat som de själva har. Någon har varit utomhus, någon har... En skola hade till och med gjorde en utställning där de bjöd in föräldrar när de läste forntiden och använde det här materialet. Så ja, men kreativt och men det borde man ju verkligen, om inte annat för att när man hör om en skola som har gjort något kul så borde man ju liksom sprida det till andra och att här, kanske nya lärare får lite idéer om, för det är ju ändå liksom, tänker trösten lite grann att börja använda det här materialet om man får tips på hur man kan använda det och hur andra har gjort. Men det är en sån där grej som, ja men ni vet, en sån där grej som man tänker ibland att det ska vi göra. Men vi har inte gjort det. Inget är för sent, vet du. Precis. Nej.
Tack ska du ha. Vi ska få höra med hur det ser ut i Glimminge och med den ganska nya lådan där. Har ni, hur tänker ni då med det här att fånga upp vad folk gör med den här lådan? Ni som just Ja, har dragit igång. jag har ingen aning. Jag vet inte hur den har använts. Vi var ju väldigt nyfikna på detta och efter våren då så hade vi ju tänkt att helt enkelt intervjua några lärare. Så när de lärare som har haft lådan. Men vi gick inte att få tag på lärarna i slutet på terminen. Det var helt kört med det. Så vi ska göra något nytt försök här nu under hösten. För vi är ju jättenyfikna nu när vi är helt nya på det här och får veta hur de används och så. Jag gissar ju att föremålen är populära. Och det är erfarenheten sedan långt tillbaka. Så, precis som det sades tidigare här, att saker som man kan ta på och känna och så vidare. Det blir väldigt konkret och det är väldigt populärt. Så det tror jag redan nu att det har fungerat väl. Men sen resten av innehållet och så. Så att det ska bli jättespännande när vi äntligen får till en liten utvärdering. Du, Fredrik, du pratar ju också om det konkreta och det kommer ju tillbaka här, att få ta på, att få känna på, att få hålla i sådär. Men nu i den här tiden när vi har alla de här digitala möjligheterna också, hur är det med lådan? Hänger den ihop med någonting av den typen av material hos er? Ja, bara först säga det att om det finns någon tid här nu där det är efterfrågas och där det är populärt med något mer konkret som man kan hålla i så är det nog just nu med tanke på att det mycket annat är digitalt. Vi märker det också i våra verkstadsprogram som vi har när man kommer till oss att det är väldigt populärt med de grejerna där man får göra saker och känna på saker och så. Men vi har ändå kopplat digitalt material också med tanke på att alla kan inte ta del av de här lådorna om man inte har det här avtalet med den där centralen så ville vi ändå att fler skolor skulle ha tillgång till det. Så till det finns digitalt material i form av texter, faktamaterial av olika slag exempelvis. Så det är blandat kan man väl säga. Och där tänker jag att det blir ju en sak nu när ni börjar nu, ni har redan, jag vet att ni har filmer och så på er hemsida, så att ni börjar i en digital tid med den här lådan och kan koppla på det här också. Men då är jag ju nyfiken på Norrköping till exempel, som började på 80-talet och fortfarande håller kvar i sina lådor. Hur ser det ut hos er med kopplingar till någon digital material eller något sånt? Har ni funderat på det? Ja, alltså vi är inte där än. Men i de här lådorna som vi har då, så har vi ju både föremål som relaterar till exempel till forntida ljud som rassel och vinar och sådana där saker. Och där har det också legat med en CD-skiva. Men här tänker vi att man också då skulle kunna koppla på länkar, alltså tips om länkar till exempel forntida ljud och sådär som finns på nätet och så. Så lite i sådana banor har vi funderat. Det var Spännande. den. Det kan utvecklas åt ett nytt håll kanske. Har vi Hur har även vi... Ja. boktips finns ju där i också och så vidare. Men vi pratade om att vi behöver vara väldigt konkreta så att man ger till läraren någonting konkret, kanske inte bara länka vidare till här kan du läsa mer, för då blir det ju ändå extra jobb för pedagogen att göra det arbetet, utan försöka presentera så färdiga saker som möjligt i lådan så att det är bara wow att det blir julafton när man öppnar lådan. Precis. Man kan ju fundera på, ni har ju stoppat ner olika typer av media i lådan, inte bara saker förstår jag då, även om, har ni någonsin fått någon önskan från en lärare att det ska vara den typen av kompletterande material, någon slags presentation som de kan hålla eller så? Eller är det egna idéer liksom, att stoppa i sånt? Ja, det är våra egna idéer. Det finns ju en perm också där med material som läraren kan använda som är kopplat till föremålen och som ja, berättar lite liksom grundläggande om de olika åldrarna och så där. Så att det finns ju en del material då.
Ska vi kolla med dig, Lisa, också? Hur har du det? Har du tankar kring det här att koppla lådan till någon liksom digital resurs på något sätt? Möjligen, alltså det här med att ja, CD-skivor var det ju en gång i tiden som sen försvann och så tänker man då just det här ska man länka till någonting istället. Och när vi inte har resurser att själva producera det så tittar vi lite så här då vad finns redan som vi kan länka till. Det var lite svårigheten att när man har hittat någonting riktigt bra så ett, tu, tre så förändrades det. Den där länken var inte fungerade längre. På Digitalt Museum så har vi numera en hel del material som skulle kunna också användas alltså, tillsammans med lådan. Så det tror jag att det blir någon, det ligger nog närmast till hands att göra framöver. Eftersom många gärna, alltså att det är fint med den lokala kopplingen, att det är material från Värmland som man hittar. Intressant. Jag kan tänka det där som ni pratade om förut, flera av er, att ja, men liksom hur man har försökt fånga upp vad lärare gör och att det finns de som gör, var det du som sa lite tror jag, att de gör inte det vi hade tänkt oss, fast sådär. Det kanske också skulle kunna vara någon slags blogg eller någon plats där lärare kan få dela med sig av tips kring en låda, vad vet jag. Det finns väl massor med spännande möjligheter. Och jag tänker också, det kan hända att flera av er har, men jag vet att Glimmingehus i alla fall har, ibland gör digitala lektioner, eller hur Fredrik? Att ni liksom så att säga kommer på besök till en klass, fast digitalt. Där kan man väl också tänka sig kombinera med lådan, kanske. Att inte själv vara på plats, men lådan är på plats. Ja, alltså just kombinationen av studielådan och våra digitala lektioner har väl kanske inte varit så stark. Däremot har vi ju tänkt att vi skulle kunna använda den i vårt uppsök när vi åker ut på skolorna, att man tar med sig lådan. Vi har både Regionmuseet och vi har en låda på hemmaplan också som vi kan nyttja och då skulle man kunna ta med den på uppsök. Nu har vi inte fått så mycket uppsök på just detta, men vi hoppas att det blir lite mer av det framåt. Men inte kopplat så hittills i alla fall till våra digitala lektioner. Mycket intressant. Det finns ju, man börjar snurra i huvudet. Man tänker, ja men det där kanske man skulle kunna göra. Man kunde, ja ni vet, koppla ihop det med material på, ja men digitalt museum eller lektioner på någon plattform eller, ja, spännande. Vet ni, tiden rinner iväg lite grann för oss. Så jag skulle vilja att fråga er allihop här på slutet om ni har något tips eller råd till den som skulle vilja utveckla en låda eller vad ska man tänka på? Vad är det som är så bra med lådor och vad ska man tänka på? Vad säger du, Lisa? Ja, men den så här jättepraktiskt bara att se till att den är portabel. För det är faktiskt så där jättebra att göra som ni har gjort i Norrköping, att man talar om hur tung den är. Vi kanske var dåliga på det, men att se till att den är liksom lätt att frakta, för det är faktiskt ganska viktigt för många. Nej, men det är vad jag önskar kanske att vi hade tänkt på mer från början, för att sen när man väl är igång så är det lätt att det blir, ja men det rullar på och så tar man inte itu med förbättringar. Så det som Fredrik sa om att man har ett sätt att distribuera den, att jag skulle önska att vi hade ett system där vi samarbetade med kommuner. Vi arbetar ju med ett helt län, så jag skulle önska att den var några veckor i en kommun och att man liksom att de där såg till att den kom ut och användes, så att den sen kom tillbaka och till nästa kommun. För nu är det lite hattigt att den är 2 veckor på ett ställe och så blir det en vecka emellan och så är den i en annan kommun. Så vi utnyttjar den inte så effektivt som vi skulle kunna göra. Och att nå ut med att de ska liksom veta att den finns. Det skulle vara mycket lättare om vi hade en person i kommunen som liksom
pekade med hela handen och sa, nu lärare, de här veckorna finns den här lådan, använd den. Ha hjälp av någon form av kultursamordnare eller någonting sånt. Ja, bygga den strukturen från början och i bästa fall naturligtvis också få input från första början vad man önskar av innehåll. Tack, kloka saker. Vad säger ni, Anita och Sofia? Har ni något tipsråd? Ja, men om vi ska börja med vad som är så bra med dem är ju att vi som museum, vi står för upplevelsebaserat lärande och det här är ju en fantastisk service för skolor som inte har tid eller inte har råd att komma till museet. Så det är en jättefin sak på det här sättet. När det gäller tips och råd då? Ja, eftersom vi sköter ju administrationen kring utlån och av lådorna så kanske intervjua lärarna lite mer när de kommer tillbaka med lådan eller när man lämnar ut den. Hur har ni tänkt? Lite det vi var inne på här. Vad har ni för planer på att använda lådan så att man också får den återkopplingen och det i sin tur kan generera idéer om okej, men då kanske det här och det här materialet skulle kunna gynna er och så vidare. Så lite mer aktiv kontakt från vår sida gentemot lärarna. Och sen rutiner för inventering så att allt är med nästa gång den åker iväg. Också väldigt bra tips och tankar. Fredrik, nu får du sista ordet. Ja, och jag har redan nämnt de grejerna som jag tänkte säga här nu i så fall. Men om man är helt ny och gör detta för första gången så är ju verkligen tipset, ta hjälp av någon som har erfarenhet av det här tidigare. Då slipper man göra många misstag. Så jag är tacksam för att vi kunde göra det tillsammans med Regionmuseet. Den andra delen som jag har liksom lärt mig av detta, det är framförallt, det har tagit lång tid tycker jag att ta fram föremål som kan fungera bra till de här lådorna. Och då tycker jag det har varit en fördel att kunna hitta en samarbetspartner som kan göra många olika sorters föremål. För det tar lång tid om man ska hitta eller köpa saker från massa olika håll. Så hitta någon bra hantverkare att samarbeta med som kan göra många olika saker. Så har man mycket tid att spara på tror jag. Så det är mina två tips. Tusen tack för er allihopa, till er allihopa som har varit med idag och pratat om studielådor.